Den henne med här köper på det då. Njasut. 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 Fäsut. Njasut. Njasut vaikka jääviä. Nako puhu pato. Jälkeen grann. Ja. Femmettua snähojen skitsa. Pius smart i hastelås. The twisters tunna. En bil? Väger snäg? Och jag har twistat så njasut svänger amor och så tycker Jag frågar för det snart så det vis så tönj var en njasta här kan du nä. Tjej. Ja, vad kan vi märka tönj? Fem ska du? Jag så jag rådde här så. Bonaksma. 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 Han är nu skynda nyss två vid jag har mig. Ja. Vi snor här. Det har inte det jag Det är skol. Jag har kudigt was, jag kudigt was, ja. Snart får det skol. Men kan såna råka höja. Kudigt skol. And it's more female. Beatrice. Precis. Och det är tryck och det är snart dubbelt men det är nitackande. Ja. Sax i känner snitackande såna jämliga. Det är hur det down ett bone of vaken. Det vill down ett bone of vaken. Om det var något om vi kan inte vara kassen igen. Nej. Men ja, makan. Makan? Ja. Det är hur det ett bone of vaken. Bästa kom så då. Peace lähert Och nog. ge mig till jämna partiven när gav en bakan. Harana tida för juan i ett fatt. Fem ska då i den appetia hit. Har hin på sån vi gick gele för träka. Kan ge något dubbelt ju. Där. Det har en gelev. Gele ge mot den där huset snä. Hönjo. Du kan nog känna så nu snä det är ändå ja. Ja, tjej gelev. Aha. Är det så? Ja. Så när makan ju vi gacha har åt kust bone lähert och skien var gira snart upp och snart kommer han i ju. Man kan inte bara med väg det ju man kan inte fyra i moja ju då vi känner shit jänig underwear guy. Jänig. Och det kan gå länder den ja. Jane down in of Lena vi get the kusk makan. The makan. Well, hur mig här ska när makan ju med här. Alltså jag undrar så ständ. Fett det blir. Ja. Så vattna bär fick bort in i vatten hund. Så jag fick makan av. Jag vet inte jag makan är ju men kärkes. Vi hade boots rakt tar sig gängdi. Gask mycket. Så så då lädigen så har jag nog har jag krasken ruga har jag boots rakt. Ja. Det känns det här inte klart det rakt då skås med fader och smitt. Ja, så klart. Special. Bastalaste. Ja. Nu så det hade mina gener åt det här Shanks. Rankushin courage. Bra, så du känner då ja. Kransken av bärs. Jag är short att bra. Ett kransken av bärs. Det är genomen namn vi get the genig booger då. Det så genomen nu. Jag svigna för det inte men det skulle ju inte bara inte kunna så. Men var så pain vi get the kusk Shanks. Det är kransken av bärs. Jag get tired of det är inte då jag har det was kan det fråga. Färskt patch när fråga. För det var show en J var Henkusk Shanks. And a cat alone.
Agus sen you go fit hawana Inverness. Marcus Steppings, Maguchi Goodway, Willie Fraser. Van Agaunser, man. No, I had my yarn done and I found a light kind of hard. Sure. Agus fa hain ginja doing when a shanks of sure said the Larrigans would be good to shin. So, mucklucks. Yeah? Yeah. Yeah. Agus ro basket in ara jachka as in gomagat a hwai. Gerald the bank? Een big basket in ara jachka as in big kumala hwai. Agus a ro it an Gianna got na basket in at ekentoi kujach. Well, Horoshina can Gianna wekentoi. Ach va no one an escasoni. Na heen shini shit. Dunian a shini and a basket. No, basket at the bria. Ja. Ik heb een goorst doch. Conveyed. Ja, ik heb me gehoord van mijn handen. Ik heb een kaartje waar je wat zoals gaan wegen, het slijgen van bekkakkers. Ja, ik heb kruid bek, waar ik heb wat moeder in het leven. Ja, dat krijg je in je nog eens gezogen. Sure. Spons. Ja. Agus we get gerecht no gan dorsch gan heen and ich was gan get basket in it. Ja. Piece of that or so. Ja. Ja. Vid kuinak could you shorts the groove we go. She is Gerald. Shorts the groove we gas the basket. Wat gemaakt al ja las godi. De hinsje niet. Ja. Nou, dat is nog een boeien. Ja. Ja. Beetje boeien. Ja. Ja. Nou dat is het. Schön. Han ju modan kunjak med att vi får vi släger veckor gas chivekilage as jone helt släger. Schön. Leande gat mo fat groove maar wij kommer så hard väl jag har gat syns och jag gat inte den där lägga. Schön. Goed.